arbetet runt. Ja, jag vet inte vem av dem jag ska filma. Ja, men det är lite svårt att om en ligger typ 20 sekunder före. Helsingborg som har simmat på 7:59 och 72 och på bana 5 efter Simaren Christian Kron som har gjort 7:59 och 83. Vi ska börja dessa simmare allt eftersom detta loppet utvecklar sig och vi ska nu få fram en svensk mästare och en svensk juniormästare. I morse så hade vi ju då en del simmare där vi då har Martin Melinder som då har hittills den bästa tiden 8:15:00 och Marcus Kindberg var en av hundradelarna bakom. De tiderna kommer såklart även att räknas in i sammanlaget när det här heatet är i mål. Och här heatet har nu simmat 100 meter. Adam Hålsson från Älvsborg, han drar upp tempot från start 54-74, första hundringen. Så är det, och Adam Hålsson har givetvis också simmat under 8 minuter. Han har ju gjort 7:47:72 som ett tag också var det svenska rekordet. Men nu är det nog Victor Johansson som har detta som lyder då på 7:44:50. Pålsson i tät för Kron och Melke Olsson. Och då kan vi se att Christian Kron öppnade på 56:25 första hundringen och Melke Olsson 56:86. Det är Adam Pålsson som drar upp tempot ordentligt, gör en 200 här på 1:52:70 och det menar de och herrar är en våldsam öppning det när han tog sitt personliga rekord på 7:47, då landade han på 1:55:65. Se om han kommer fortsätta i detta ursinniga tempo, då får vi nog hålla lite koll på det svenska rekordet också om han nu på allvar utmanar detta. Vi tar och tittar då på Adam Pålsson, gör här den 3:50 på 29:35. Och det är Christian Kron då som ligger på andra platsen. Och så har vi då Melker Olsson från Älvsborg som är trea så här pass långt. 300 meter och vi tar och kollar lite grann hur när Victor Johansson slog det svenska rekordet. Vad landade ni på då? Jo, han gjorde det för året under SM-tävlingarna på hemmaplan. Vid 300 meter vände han efter 2:53 och delar. Och här har vi 2:51:23, sa Adam. Han kommer ut i ett högt tempo. Ja, det är verkligen ett högt tempo som Adam Pålsson sätter upp här och på nästa, får vi se, vid halvvägs 400 om han fortsätter utmana det svenska rekordet på 800 meter. Vi har ju faktiskt då två stycken duktiga långdistansare här nu, både i form av Adam Pålsson och givetvis då Victor Johansson som är i USA just nu och tävlar och tränar för sitt college. Ja, alltså, Victor Stidon kommer att hålla ögonen på. Han vann förra året för Robin Hansson och Simon Plato. Och när han kom upp till nästa passering, halva loppet, då hade han 3:52:20. Så vi tittar upp på klockan och ser vad Adam presterar idag. Gjorde sin tredje hundring på 58:05. Här lägger han den på 58:96 och ja, han ligger fortsatt under det svenska rekordet här halvvägs in i loppet. Det är Adam Pålsson från Simtum Rälsborg. Halvvägs in så har han satt upp ett tempo som utmanar det svenska rekordet som Victor Johansson har. 7:44:50. Adam då som har ett personligt rekord på 7:47:72, så det är ju inte helt omöjligt. Det är Adam Pålsson och sen är det Christian Kron också som tar upp i jakten och nästa vändning vid tidtagningen är sker då vid 500 meter och tittar vi då på den undringen som Viktor hade när han slog i svenska rekordet upp på 500. Då vände han på 58:33 på den femte hundringen. Och Adam Pålsson då mot 500 meter. Han har lite hjälp av publiken också. In mot 500 meter. Adam Pålsson 58:9 på föregående hundring och här 59:12. Han gick upp lite mycket på den. Ja, han är fortfarande under det svenska rekordet. 4:49:31 alltså vid
500 meter och Victor Johansson hade där 4.50 och 53. Men det är spännande här på slutvinkeln. Victor är en väldigt stark avslutare. Ja, vi vet det. Han hade den sista 100 där på 56 höger. Vi får se vad han kan bjuda oss på idag. Men vi tar en titt på hela fältet. Nu har vi passerat lite mer än halvvägs. Det är Adam som är i topp. Det är Christian Kron som ligger tvåa. Isak Wikström, han har just nu bronspengen. Sen ligger vi på fjärde plats in i listan. Melke Olsson. Femma har vi Mattias Glenes. Sexa Simon Plato. Sjua Dennis Dukic. Och åtta då tidigare var Marcus Holmqvist som letts upp till sjätte platsen där. Det är ett jämnsamlat fält nere på platserna 5, 6, 7 och 8. Men upp i topp så är det av en båt som nu vänder vi 600 meter. 600 meter vänner och den sätter vi då tiden till 5, 48 och 85. Och då är han fortfarande en halv sekund snabbare än vad Victor är som hade då 5, 49, 26. Men vet också att Victor hade en stark avslutning här. Den sjunde hundring gick på 58, 39. Men Adam har också krafter kvar, men han kan behöva lite hjälp på kanten, så tar vi ordentligt. Vi kommer upp mot 650 meter och ser vad klockan tickar på där. 29.8 för 50. Nu igen, alltså lite snabbare. Det är bra hjälp ni bjuder på och Christian Kron känner av detta. På väg mot en fin tid han också. Och sen är det Isak Wikström som håller kvar bronsmedaljen tillfället. Christian Kron gör också en stark avslutning här på slutet när vi nu då kommer upp mot 700 meter. 100 meter kvar nu att simma för Adam Paulsson. Och han utmanar det svenska rekordet på allvar och med 100 meter kvar att simma så leder han här på 6.48 och 71. Och då är han lite efter. Han är 100-hundringen där. Han har väldigt starkt ut av Viktor 58-39 och Adam gör den på 59-86. Det kan bli tufft det där, men han gör i alla fall en mycket fin simning. Vi får med det personliga rekordet. Vi är på 7.47 och 72. Det ligger än så länge i bra bit under den tiden. 50 meter nu kvar att simma och sen så har vi också Christian Kron som då jagar ordentligt på slutet här och ser ut att man kunna närma sig och han får en fan på bike de sista 25 meter för Christian kommer med en våldsam fart och nu får han verkligen trycka på för att hålla sig. Det blir ju då att den svenska mästaren på 8.